Klart. Ett. Två. Kör. Då är det med väg i kvällens åttonde lopp, invändigt nummer ett, Leonidas. Med bra ut också, nummer fyra, Kenson. Som tredje, nummer sju, Rydéns Limoncello. Det är nummer ett, Leonidas, och nummer fyra, Kenson, som strider om ledningen. Tilltät nu nummer fyra, Kenson, som samtidigt ägnas åt galopp. Då har vi diskvalificerad nummer fem, Mauritz, Mauritz. Cello. Tillbaka efter galopp som tredje nu, nummer fyra, Kenson. Invändigt om den har vi nummer sex, D'Artagnan. Kom upp till på en 20,3. Som femte har vi nummer åtta, Vena Top Ranking. Med där bak har vi nummer tre, Living Forest. Bakom den finner vi också nummer nio, Pujol. Det är nummer ett, Leonidas, Johan Untersteiner, som leder där framme. I sin rygg nummer sju, Rydéns Limoncello. Första gäst i andra spår, fyra, Kenson. Väg i tredje spår har vi då nummer åtta, Vena Top Ranking. Samtidigt som 1000 meter passerades på en 20,7. Larvet hem till mål för ledande nummer ett, Leonidas. Utvändigt fortsatt fyra, Kenson. I tredje spår hänger nummer åtta, Vena Top Ranking. Galopp nummer tre, Living Forest. Ner som andra gäst i andra, utvändigt då nummer åtta, Vena Top Ranking. Samtidigt som vi har ut på sista bort i långsidan med nummer ett, Leonidas i ledningen. På sin utsida fyra, Kenson. Fortsatt i ryggledaren har vi nummer sju, Rydéns Limoncello. 1500 meter passerades på en 19,4. Men där fram i täten fortsatt ett, Leonidas, och nummer fyra, Kenson. Med där bak sju, Rydéns Limoncello, och utvändigt om denna nummer åtta, Vena Top Ranking. Vi är mitten av sista sväng. Fortsatt ett, Leonidas, och fyra, Kenson. På väg i tredje spår igen då nummer åtta, Vena Top Ranking. Vi svänger in på upplopp, leder jag fortsatt ett, Leonidas. Galopp då igen på nummer fyra, Kenson. Nummer ett, Leonidas, jagas av nummer åtta, Vena Top Ranking. 100 meter hem till mål, ett, Leonidas, och kommer nummer åtta, Vena Top Ranking. Nummer fyra, Kenson.